Hej, hej, hej och välkomna till första videon i min vlogmas. Yay! Jag är så taggad, jag hoppas att ni också är taggade. Men nu måste jag göra fokus, jag är jättehungrig. Så mitt uppladdningsschema framöver här på kanalen kommer att vara en vlogg varje måndag, tisdag, onsdag, fredag, lördag, söndag. På torsdagar så blir det en livestream som vanligt. Klockan 8. Mina vloggar kommer komma upp klockan 6 på morgonen. Så att ni har hela dagen att se på den. Och ja, så kommer det se ut från och med idag fram till julafton. Det har äntligen slutat regna nu. Det har varit värsta regnstormen nu i några timmar. Så jag ska passa på att gå till affären och hämta ut ett paket. Hejdå. Jag hade jättefel. Det regnade visst. Det var bara det att det inte öste ner. Men det regnade fortfarande väldigt mycket. Det var rea på bulk. Så jag passade på att köpa lite grejer. Jag äter ju gröt till lunch varje dag. Men alltså, näringsinnehållet i gröt är ju inte jättestort om man säger så. Så jag har velat köpa proteinpulver och tag. Och de roliga Selma. Den här är i smaken choklad. Och sen den här är choklad jordnöt. Och sen eftersom de hade så mycket extra priser så köpte jag lite annat som jag har varit sugen på. De hade en sån här sirap till kaffet med vaniljsmak. Det var massa olika smaker. Sen så köpte jag även deras sirap. Det här är i smaken maple syrup. Lönsirap heter det. och sen så köpte jag i smörkola. Den här är jag så taggad att testa. Och sen till sist så köpte jag jordnötssmör fast i pulverform. Det är sån här man blandar med vatten och så blir det liksom jordnötssmör. Jag hade det för flera år sedan och det var så jävla gott. Men jag köpte det på en amerikansk hemsida. Och sen så har jag liksom inte sett det någonstans. Sen så såg jag att de hade. Så jag var tvungen att köpa det här. Det är jättegott. Jag vet bara inte vilket proteinpulver jag vill testa först. Jag tror faktiskt att jag ska testa choklad jordnötssmör först. Jag är mest taggad på den faktiskt. Under tiden gröten kokar så tänkte jag att jag ska fixa med allt det andra. Jag ska ha den här jordnötssmöret på toppen. Och man skulle ta en matsked och blanda med vatten. Okej, ta absolut inte en matsked vatten för det här blev rinnande. Jag får typ såhär ringla där över gröten istället. Jag ska smaka. Mm. Det var jättegott i alla fall. Som jag sa innan så vill jag testa choklad jordnöt först. Så det är den jag tänker att jag öppnar. Jag kan skära upp bananen så länge. Jag brukar toppa med en halv banan. Men jag öppnar, eller alltså jag vet inte, jag får testa. För alltså jag är såhär, jag älskar när det är sött, jag älskar söta grejer. Så det ska vara väldigt sött. men jag ska bara, för att det är sötningsmedel i proteinpulvret. Men jag ska smaka proteinpulvret och se hur sött det är. Om det inte är tillräckligt sött för mig så tar jag på sirap. För som sagt, jag gillar när det är sött. Gröten är klar. Så tar vi en skopa i här. Mm.
Okej, oj. Det var jättesött. Sjukt sött. Ska man ha så mycket? Alltså här på förpackningen står det att man ska blanda det med vatten och dricka. Vem fan vill dricka det här? Så där, lägger på bananen, lite mjölk. Och så får jag så här hälla på den här jordnötsgrejset för att jag tog lite väl mycket vatten. Här har vi slutresultatet. Då testar vi. Alltså, själva gröten som då smakar av proteinpulver. Den smakar typ bara sött. Jag känner liksom inte direkt någon smak av varken choklad eller jordnötssmör. Det enda som smakar jordnötssmör är jordnötssmöret jag hällde på ovanpå. Det är liksom inte äckligt på något sätt, jag kommer fortfarande äta det, men det smakar inte det det ska. Som jag sa innan, jag älskar när det är väldigt sött, men det här är nästan för mycket. Det var väldigt tur att jag inte hällde in någon sirap också. Alltså nu efter att jag ätit liksom en hel skål av det här, så har jag kommit fram till att jag ska absolut inte ha en hel skopa i. Alltså det är alldeles för mycket, det blir så satans sött. Så jag kommer i fortsättningen bara ta en halv. Imorgon är min plan att jag ska julpynta här i lägenheten. Så idag tänkte jag att jag bara ska plocka undan och städa lite snabbt och bara få lite så här i ordning här så att jag kan köra igång med julpyntet imorgon. Hej. Hej. Jag fastnade lite här vid datorn. Sebbe kom hem nu som vi såg, så vi ska äta. Jag har gjort själva animationen till introt på julkalendern. Hoppa. Så jag fastnade lite där. Men jag är färdig med det nu i alla fall. Så nu ska vi äta kvällsmat. Men det var väldigt mycket mindre människor. Mm. Jag råkade bryta min nagel i duschen. Så jag ska fixa den, för jag orkar inte ha fula naglar. Så jag har lagat naglarna som gick sönder, så den ser fin ut igen. Och sen så filade jag även alla naglarna och tog av den här franska manikyren som jag hade gjort och la på ett rosa gellack, så här lite genomskinligt rosa gellack. Alltså det blir så himla gult, eller inte gult, men typ orangeaktigt. Det här jag hade under, så får hon neutralisera det lite. Så nu ser hon väldigt naturlig ut. Det gick ändå ganska snabbt.
Jag ska ta och göra lite kvällsfika för jag är så himla hungrig. Jag har varit hungrig sedan jag kom hem från gymmet, men jag ville fixa naglar och håret och sånt innan jag åt. Lite queso, tomat och självklart lite aromat på det här. Jag är ganska sugen på te egentligen, men alltså jag behöver gå och lägga mig. Klockan är över 10. Så jag ska bara kasta i mig de här. Alltså queso, tomat, aromat. Bästa kombinationerna. Men det får faktiskt vara allt för första vlogmas-vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Vi ses imorgon igen. Hej då! Thank you.